Hej Andreas, kan du berätta varför du är här? Jag är här för att bli inspirerad. Framförallt för kommande webbstjärneprojekt, men även för att kunna utveckla undervisningen för eleverna. Har du fått några bra idéer hittills? Det kan man lätt säga att jag har. Någonting som ni förmodligen kommer att se i webbstjärna 2014 kan jag tänka mig att det kommer att bli ett väldigt intressant projekt från Ekelöskolan. Vad tycker du om dagen hittills då, här temadagen internet i skolan? Det har varit enbart bra föreläsningar, det har varit väldigt bra föreläsningar. Sen så är min danska inte helt top-notch, får jag väl säga. Jag är från Värmland, norska funkar alldeles utmärkt, danska inte fullt så bra. Men det var ändå intressant och allting har varit väldigt bra. Blondinbella, helt fantastisk föreläsning. Carl Hief är likadant där. Och den där kunna skapa musikinstrumenten med hjälp av de där små, vad heter de? Makey Makey. Makey Makey, ja precis. Så måste man ju bara se till att skaffa. Och det har varit bra föreläsningar. Ni har gjort ett väldigt bra arbete tycker jag, .se. Tack så mycket. Varför tycker du att det är viktigt med internet i skolan? Det skapar väldigt mycket andra förutsättningar. Jag ska ta ett exempel nu. Jag har hållit på att arbeta i ett projekt om demokrati, samhällskunskap bland annat. Och man märker ju att de böckerna är föråldrade. Och okej, nu har de den då på nacken. Men även om vi skulle köpa in de helt nya böckerna som har kommit ut. Det står om riksdagspartierna. Man vet inte vad som kommer hända efter nästa val. Det är ju ett par, två, tre partier som ligger nära 4%-gränsen. Böcken kan snabbt bli föråldrade igen. Internet, om man bara tänker källkritiskt, så ger det väldigt mycket bättre förutsättningar för att kunna hålla sig med dagsaktuell information. Inte bara samhällskunskap, men det var just ett väldigt bra exempel som jag arbetar med just nu. Och framförallt så eleverna kommer att arbeta med datorer när de kommer ut i arbetslivet. Det är ju ingen tvekan om saken. Och därför tycker jag att det är ganska givet att de ska kunna få de förutsättningarna redan i grundskolan. Till sist då, vi har pratat mycket här i underlagen om entreprenöriellt och innovativt lärande. Vad tycker du om det? Hur ser du att det skulle kunna fungera i skolarbetet? För 7-9, det är inte det lättaste. Det får jag ju med lov medge. Jag önskar ju att... Det jag har suttit och funderat på är, kan man skapa till exempel appar? Kan man börja liksom ha något litet, vad ska man säga, programvaruföretag? Man skapar appar inom profil i 7-9. Men i övrigt så det är ung företagsamhet främst i gymnasiet. Det är ju så det är. 7-9 är lite för unga helt enkelt, tyvärr. Tack så jättemycket. Tack.